Det är nog ett mycket som har buggit i det spelet än så länge. Nej då. Spring, spring. Nej, nej, den kommer igen! Den kommer igen! Ah! Nej! Jag är så nära på att få tag i alla sakerna. Välkomna allihopa till ett nytt spel som jag tänkte testa här på kanalen. Det heter PixArk och just nu så är allting väldigt högt. Vi har en server tillsammans med ett par andra youtubare som tänkte köra lite ihop. Det här spelet kom i förrgår. Och jag hoppas att det är någonting som vi ska gilla och att alla ni ska gilla också dessutom. Ska se, nu har vi lite bättre ljud tror jag. Nu får vi level 15 jumbo mil. Joina triben. Kolla här, vi ska göra lite. Vi gör lite uppdrag. Eller tutorial, rättare sagt. Han har ju fan en kanin på huvudet. Jag tror vi ska ställa upp den här lite till också, bara så att vi får, så att det ser lite snyggare ut, helt sonika. Så, lite bättre, lite bättre. Nu ska vi se. Get close to the player, key interact. Invite to tribe, yes, men det är vi med i, det skiter vi. Oh, thatch. Vi plockar thatch. Detta är alltså ett spel som är blandat mellan Minecraft och Ark. Och en annan som bara egentligen har lirat Minecraft och inte Ark någon gång. Fattar ju halvt om halvt vad som händer här i. Jag vet att vissa monster eller vissa dinosaurier är arga på en och vissa är snälla, som de som är i närheten här ser ändå rätt okej ut. Jag testade spelet ytterst lite igår kväll, bara för att se lite, testade lite kontroller och sådär. Se, Jumbo skriver där. Hur får vi bort chatten? Det däremot vet jag inte. Så. Däremot, alla ni som blir arga på mig för att jag gör någonting som jag kanske inte borde göra. Jag hoppas ni har lite överseende med att, som sagt, jag absolut inte har spelat Ark innan. Så vi får väl se hur det går lite. Jag tänkte vi testar i alla fall ett par avsnitt, helt enkelt. Så får ni säga vad ni tycker. Lämna jättegärna kommentarer nedanför. Och även likes och så vidare om ni tycker det. Dislikes om ni inte gillar spelet. Så får vi se vad vi tar vägen. Jag kommer absolut inte sluta spela Fortnite på något vis, utan givetvis kommer jag fortsätta med det också. Kolla, grabbarna har till och med börjat bygga hus här. Och har tämjt en Dr. Phil här. Titta vad snyggt. Ja, det är så vackert. Vilket hus de har gjort. Jump på space. Yes, det vet vi om. Vi ska se. Det ska finnas typ som. Ja, där uppe, den som är på kullen. Det är Quest. Den som är där uppe. Och då får man lite olika saker som man ska göra och försöka klara av då, helt enkelt. Så vi kan ju se vad denna här uppe gör. Om jag ens kommer upp här, vi får se. Och jag håller även på att lära mig kontroller och så vidare fortfarande, så återigen, bli inte sura på mig för att jag gör något konstigt. Vi ska se, vi accepta questet. Ctrl Q för att titta vad vi ska göra. Find a relic treasure box. Difficulty 3. All right, vi får se om vi hittar. Inventoriet. Då har vi alltså olika grejer som vi kan crafta. Bland annat en yxa, en pickaxe och även en påk, så vi kan slå olika varelser med, till exempel. Sen har vi engrams. Det är alltså saker man kan lära sig för engram points. Och just nu har vi 40 för att vi har levlat upp lite grann medan jag bara sprungit runt och samlat material. Och man kan börja med till exempel campfire. Gör man den så lär man sig cooked meat, vilket man får genom att döda olika dinosaurier.
Sen har vi cloth pants. Det behöver vi fiber och thatch, tror jag. Det står på dem sen, men lite armor är aldrig fel, givetvis. Storage box, why not? Sleeping bag kan vi väl ta. Ceiling, nej, nu är det... Nu kostar det lite för mycket, antar jag. Eller måste vi lära oss den först? Nej. Nej, Det står inte riktigt vad man behöver där, men... Eller gör det säkert, det är bara att det inte är jag som fattar. Men det kan bli riktigt, riktigt roligt detta att köra på en server som sagt med många andra. Ett par är YouTubers och sen får vi se vad det blir för folk som kommer helt enkelt. Vad är jag för level? Jag är level 5, då kanske vi inte ska ge oss på en level 18. Vi plockar upp lite saker på vägen bara för att ha... Det är också en level 18 female. Jag tror man ska kunna, om jag inte är helt ute och cyklar, att man ska kunna para olika såna här grejer. Och ja, ni som har spelat Ark vet säkert vad jag pratar om. Jag vet knappt själv. Det här tror jag är flint. Yes. Det kan man använda för att få till exempel ett spjut. Men vad gör du? Jag får... Ah! Han vill jag inte bråka med. Jag vill inte bråka med något än. Lugn. Han jagar mig, den jäkeln, med. Han är ju level 28. Han kan inte... Jag klarar inte av han nu. Så... Om vi går tillbaka till inventorien så har vi ju då kläder vi kan göra. Byxor, tröja, handskar eller vad det nu kan vara. Hjälm, nu råkade jag ha två handskar så. Och här behöver vi läder för skorna och det, då måste jag döda ett djur. Sen ska vi kunna ta på oss det här med. Och det räckte med dubbelklick, dubbelklick, dubbelklick. De vet jag inte. Det var ju inte meningen att göra dem, men det får vara... Kolla på Jumbo, han ser stilig ut. Se om vi kan göra ett spear hade jag velat ha. Nej, då behöver jag bli level 6 först. Se, vi kör bara på allt jag kan hitta nu, bara för att gå upp i level i princip. Se, här nere kommer... sten sen som man behöver också till vad tusan det nu var. Fråga mig knappt, jag vet knappt än. Vi gör så, vi gör så här. Bara för att plocka med oss lite. Så. Sen finns det mappen också, ja. Så kan man se vad det finns quest, man kan se... Vad det finns för exploring, hunting quest, collection and plant quest, crafting quest, creature taming quest. Go exploring vet jag inte riktigt vad det är, om jag ska vara helt ärlig. Och kolla, han har pilbåge, kinda nice. Shit. Ja, men det här vet jag om redan. Stick. Level 82. Man kan mata han. Ser ut som. Vill du höra någonting? Amar berry to tame. Har jag någonting som heter Amar berry? Nej, det hade jag inte. Så att vi står inte här så länge. Vi springer vidare lite. Så behöver vi hitta en kista för questet. Och där hittade jag Amar berry. Se, vad är du? Du är lite lägre. Du kanske... är lättare att tamea då, tänker jag. Varför gör du inte det då? Hallå? Vad behöver jag för det? Feed armor berry. Nej. Hur gör jag? Azul, Minjo, Tinto. Men hittade jag inte armor berry? Stimberry.
Narco Berry. Armor Berry. Där är de. På fyran behöver jag hålla upp dem. Put taming food in last item slot to feed. Aha, aha. Då gör vi... Då ska de ju vara där. Varför funkar det inte då? Är den kanske för hög level för mig? Nej, jag fattar inte. Vi springer vidare. Gigantopithecus. Ni hör. Jag kan detta. På höger sidan så har vi stamina. Alltså. You're cold. Men det lät ju inte bra. Men på höger sidan så har vi törst, hunger, stamina, HP och XP. Och hur mycket jag kan carrya i bagen innan den är full. Och för att dricka så hoppar man bara ner och trycker E, tror jag. Så kan vi fylla på lite sånt. Jag tänker vi kan möjligtvis äta lite bär bara för att hålla oss levande så för tillfället. Och som sagt, jag har aldrig spelat Ark, så jag vet inte vilka bär som är bra att spara på eller vilka bär som är dåliga att käka upp och så vidare. Så att ha överseende, så är ni jättesnälla. Här har vi level 4, den jäken kanske. Nu händer det grejer. Aj. Det ser inte ut som att träffa han knappt. Hur mycket HP har han då? Ja, nu springer han. Nu du. Nu är jag rädd. Bara han inte hämtar sina kompisar. Kom igen! Nej men, spring inte ifrån mig då! Slår han i röven? Nu kommer han här igen. Come at me, bruh. Så ja. Jäklar vad det krävdes för att ha ihjäl han. Så tror jag om vi slår ihjäl han så kommer det kött. Och av köttet så kan vi få läder och meat. Helt sonika. Så. Se vad vi kan crafta nu. Om vi kan crafta boots. Yes. Rope ladder. Sleeping bag. Acts as single use respawn point. Only human use this. Okej, så då om man dör så kan man respawna på ett specifikt ställe. Men bara en gång om jag fattar det rätt. Den kanske, den kanske. Kostar en 4. Alltså det är ju... Kostar inte jättemycket att lära sig de här grejerna. Carpet är jag inte jätteintresserad av. Dörr kan vi välja. Spear display stand. Nej. Behövs inte heller. Ceiling. Floor. Nu har vi inga kvar. Spear. Spear är jag intresserad av att lära mig. Jag tror de gör lite mer damage än vad sticksen gör. Antar jag i alla fall. Jag hoppas det. Just det, ska lägga ut den i min hotbar. Den landade redan i min hotbar. Nu ska vi se hur coola vi är. Åh, vad gör Jumbo? Han ser ju livsfarlig ut. Där nere har vi magiska svampar också. Nu ska vi se om vi gör en... sån tänkte jag, men då behöver jag mer wood. Wood ska vi hämta. För då ska man kunna steka köttet. Så man kan äta det sen så att man får upp hungern. För att det börjar faktiskt bli lite låg redan. Sen tror jag att Jumbo har varit så duktig. Så han har fixat servern. Han har även ställt upp lite inställningar i spelet.
Så att vi kanske, för att ni ska slippa sitta och titta alldeles för länge när man farmar wood till exempel, så har han höjt så att det droppas mer grejer liksom. Och det är väl ingen dum idé kanske. Ooh, fur, fur. Här kan jag inte, här kan jag inte plocka upp grejer när jag har spjutet framme. Så tar vi och craftar upp. Vi kan ju crafta en sadel ifall vi skulle lyckas med det här med att tämja något. Vad sa jag mer att vi ville ha? Just det, fireplace. Det tycker jag låter som en bra idé. Sen testar vi att sätta ut den här. Sen kan man gå in i den. Man behöver fuel. Vad kan man använda som fuel? Flint. För kan man splitta de här? Vi kör så. Sen slänger vi in köttet. Där tror jag. Eller klickar man. Där ja. Lightfire. Craft all. Hade jag 29 köttbitar? Jäklar. Det borde man ju klara sig på ett tag. Ja. Så byter vi ut de rackarna där. Jag ska bara ta på mig några så jag kan äta upp dem på en gång. För jag började bli hungrig så. Räckte kanske med en bara. Ja, det gjorde rätt mycket ändå. Får man ändå lov att säga. Sen är det kanske någon cooldown eller någonting på den. Access inventory again. Again and again and again. Den får väl stå här och brinna lite så utforskar vi lite till. Det här är ju träd som glöder eller lyser. En sak till som jag kom på. Man kan sätta ut level points med. Så att man till exempel gör mer skada. Vi kan ta HP kanske 2, 3... Tre sådana. Mer stamina. Alltid kul att kunna springa mer. Snabbare. Crafting speed är ju oerhört skönt. Och fortitude vet jag inte riktigt vad det är än. Vi kör en till där och... Hey Joss! Demon Jumbo. Sen har vi en kille som heter Kinda Nice. Jag tänkte vi hoppar in till dem alldeles strax. Ska bara sätta ut mina poäng. Så kanske. Så. Se hur det ser ut här uppe och vad det är för någon rackar. Oh, Jesus. Spring, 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 spring. Oh, jäklar vad ont han gör. Trappa level 20. Vi får spåna igen. Lalalalalal. Här har ni Fortnite upp i dagen. Show. Tjena grabbar. Tjena. Jag blev dödad. Jag dog. Och så kommer du och spyr det här. Nej, men, stick. Nej. Vi spyr ut. Jag tar den. Det är lugnt, jag har dött 10 gånger för att testa saken. Ja, okej, okay, det är bra. Då behöver jag inte känna mig helt värdelös då, man då. Nej, bara halvt. Halvt, ja men det låter bra det. Det låter bra. Oh, jag har tamat en ternodon tydligen. Ja, jag med. Jag försökte tama någonting innan, det hände ingenting så jag gick vidare. Vad fick du tama? En sån här rosa liten dinosaurie. En sån... Patchy. Ja, Patchy heter de nog, ja. Precis. Ja. Försökte du söva ner dem eller försökte du mata dem? Mata med bär. Okej. Okay. Hade du den i sista slotten och tryckte på E? Ja, faktiskt. Och så väntade du, efter du hade tryckt och så väntade du lite och sen så tryckte du igen.
Jag tryckte nog 600 gånger, men det hände inte så mycket. Nej, men det är cooldown mellan varje gång. Ja. Okej, okay, så man fortsätter egentligen, ja, bara den tills... Ja, den behöver ju bli hungrig typ mellan gångerna man matar den. Aha. Så det är typ någon minut du måste vänta, sen så matar du igen. Nu, ja, minut, nu fattar jag, boys. Nu fattar jag, boys. Vad fan är mitt jävla snus? Lägg ner med det där, Dimmen. Men det var inte där inne, så antar jag att det låg ute, men det var ju inte det. Jag tror jag hittat en bugg faktiskt. Nähe. Terranodonen fastnade i ett träd, men sen högg jag ner trädet, men den är fortfarande fast. Jag ser. Vad händer om jag visslar på honom och går åt andra hållet? Ingenting. Alltså ni får ju prata med mig som att jag är ett barn ungefär. Ja, men det är lugnt, jag bara... Gucci. Typ. Alltså den här Terranod, jag fattar ju inte en aning. Ja, men det är den här flygande rackan som bara hänger i luften. Peter, jag med det. Och Dr. Phil. Ja. Alltså, ja, har ni gjort den högst levlade dinosaurien? Okej. Okay. Hur... Är det någonting skryt på mig? Ja, min är 118. Ooh. Jag har inte tänkt på det. Får man extra levlar när man tar mina höjda spelet? Nej. Okay. Nej. Här kommer den. Här, 118. Tack. Nej! Det är min! Och vad sakta man sprang. Man höll ju något. Ja. Just det, dubbelklick på F, jag ska droppa honom. Nej, du kan kasta den också. Oh, jag håller på att tama en patchy nu. Jisses, Amalia grabbar. Han kommer bli så fet. Ja visst, han är level 26 alltså. Så jävla bra. Ja, get för fan, guys, guys, liksom. Ja, ni kan ju inte det här spelet alltså. Kom inte att snoa nu. Men aj, aj, akta så du inte slår på hand bara för du blir arg. Ja, då kan du inte tämja han, tror jag. Nej, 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 nej. Då hugger vi ihjäl han. Det är så du gick med ett gjut, tror jag med. Men du, Dimmen, du har någonting på fallo här. Åh. Har jag? Vad är på fallo? En dodo. Ja. Nej, alltså jag måste gå och hämta mitt snus. Jag håller på att dö här. Gör du det? Gör det. Jag fick knark! Jäklar vad det... Ja. Nu följer den där efter dig hela tiden. Okej. Okay. Vill att den inte ska följa efter den, så tittar du på honom och tryck på Y. Okej. Okay. Och vill du att han ska följa efter, så trycker du på T. Jag såg ju hur det gick för Demon innan när han sprang omkring med sin och den dog efter en minut eller två. Den där, fin Al Pacino. Hur går det för dig med din Terranodon där borta förresten? Riktigt dåligt. Det är så. Du måste ha två levlar till, va? Jag behöver hitta en kista. Var hittar man de här kisterna? Bygge. Nej, jag ska hitta en, tror jag. Vad har du uppdragen där? Ja, för ett quest, ja. Är det Relic Treasure Box? Det heter det nog, ja. Ja, det ser jag med hitta. Jag har inte sett någon än, så jag vet fan vad de är. Ja, okej. Okay. Så tar de inte i Ark, alltså. Alltså, någonting som är viktigt att veta, Joss. Ja. Här är, liksom här är en Tree Ant. Han ser jättefarlig ut. Ja, slå på han. Men att allt ditt är liksom ditt och allt mitt är liksom mitt. Men sen är det viktigt att allt canonize är också mitt. Ja, det vet man ju om man har kollat på dina ARK-avsnitt. Ja, jag ska bara låna. Jag dog igen här nu. Ja, han var ju bara level 2, så jag hoppade på han, men han var ju livsfarlig. Har vi inte någon ny campfire någonstans? Jo, där. Jo, där uppe. Oops. Hmm.
Men det är, han är kvar här. Jag lovar. Ser du här? Det jag står. No. Inte nog med det. Du har min kanin på huvudet också. Är det din? Jag trodde det var min jag hade på mig. Nej, men det var ju för fan en sån sleeping arrow. Jag trodde inte den var ju skada. Så mycket så. Och dodo. Jag lyckades retrieva mina grejer, boys. Jag löper. Nej, det var din. Det var inte min. Magic wood låter ju rätt spännande faktiskt. Ja, men det är för att kunna göra wands, tror jag. Ja. Ja, just det finns magi i detta spelet med, sa du. Ja. Shadow Leopard låter ju livsfarligt, jag tror jag löper därifrån. Vad hände där? Jaha, jag blev disconnected. Va? Ja, lost. Hjälp, jag jagar! Han fångade mig i munnen. Och höll kvar mig. Vad är det för något? En Shadow Leopard. Vem fan är jag nu då? Nu är jag inne i ett hus, tror jag. Hur kommer jag ut? Tryck på M. Ja, där var dörren. Fan, alla väggar såg ju likadana ut. Men du, Jumbo, blir det aldrig dag på den här servern? Jo. Är solen på väg upp nu? Nej. Jag vill ju ha mina grejer där uppe. Ja, jag gick också upp dit en gång. Ja, jag gick upp och skulle hämta mina grejer, så då jag en gång till. Men du har inga problem att logga in nu igen, Kaina. Nej, jag kom in direkt. Men... Oh, om man är uppe på... Vad heter det? Uppe på Woodfences så kan det bli lite buggigt, kan jag säga. Mm. Det är nog rätt mycket som är buggigt i det spelet än så länge. Nej då. Spring. Nej, den kommer igen! Nej! Jag är ju så nära på att få tag i alla sakerna. Om man frågar vad alla saker är. Ja, men det tror du jag vet vad det är jag har, eller? Jag springer bara runt och plockar allt jag ser, typ. I och för sig, jag har kanske det viktigaste i min bar. Och det är ju ändå kvar, liksom. Ja. Så tänkte jag när jag dog där uppe. Åh, nej, skit i det. Na. Är du Kaina? Sätt inte på out igen. Är det jobbigt? Nu skulle mina så hoppade du upp på blocken. Och här har ni byggt den nästa trapp med. Ja, jag barnsäker lite för dimmen också, byggde lite staket. Jag fattar inte varför, det var för mig. Nej, det var nog, skulle varit för Jås egentligen, så jag fan hoppade ner den. Ja, jag hoppar ner och kikar lite nu. Men jag vågar nog inte ta mig ännu längre ner. Jo då, jag var där nere. Ja, men jag tror inte jag kom upp igen. Ja, du kan gömma din dodo i den så den blir skyddad. Cute. Det hade jag behövt. Ja. Men alltså, är det här vi ska utgå från att vi ska bo, eller? Får vi bo vart du vill. Ja, men jag tänkte mer om vi skulle ha någonting vid varandra, liksom. Jag vet inte, jag byggde bara det där bara för att jag spånade in här då. Vi kör väl en liten community här runt omkring. Ja, minst det är inte en bugga, men jag tycker. Ja. Male Giant Claw Mole. Okej. Det ser elak ut. Tack så jättemycket för att ni tittade på detta avsnittet. Som sagt, tycker ni om detta spelet så lämna en like och en kommentar, så fortsätter jag gärna att prova lite till. Fruktansvärt dålig. Jag har dött, jag vet inte, 4-5 gånger redan. Och
Jag gillar det ändå. Jag tycker om hela grejen och jag tycker det ser fruktansvärt kul ut och det verkar rätt roligt att köra. Så lämna en liten kommentar vad ni tycker. Så ses vi i så fall i nästa avsnitt. Helt enkelt. Ha det!